Ni kommer inte upp om antagligen ut på backlinjen. Istället för William. Är du med? Jag kommer byta dig på mitt hälfte. Vad gjorde du för snöaka? Åh, hjälp! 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 Nej, han tar på backlinjen. Kommer den. Snacka med Felix killar. Hör dig Lennart. Ut på kant Lennart så du blir spelbar nu. Stå inte still. Bra av Theo. Kom upp killar, kom upp. Sätt upp. Press. William, lyssna nu, du ska upp. Han är offside. Här är vi killar, ta det lugnt. Lugnt. Nej. Bra Felix. Det är din William, du har den! Kom här nu, kom här där nu! Var är du färdig där nu va? Där är vi Lukas. Bra Lukas! Spela hem den, spela hem den! Ja. Bra Lukas! Det räcker inte på att spela hem den där. Kom här! Lyft upp! Det är din Andy! Kör! Vi ska gå in med dobbarna där, Lukas. Kom med vänster, Felix. Ludvig, ut! Ja, Felix! På den! Ni har den, kör! Vänd upp! Kom med, killar! Härligt! Kom, Jules och Maurus tillbjuda! Västliga har! Nej! Va? Nej! Släck! Det var ju kamp! Bra Oliver! Bra Theo och Andy! Kom upp igen! Lars fram! Master! Bra Jules, vi ska hänga herud! Kom igen, Master! Vi ska hänga herud! Bra. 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 Bra Lukas. Bra William. Härligt. Bra. Nej. Här är Jordan. Kom igen Mathias. Hitta upp markering. Uppspelar. Där är förlåt rätt. Det är danska de brukar göra. Kör! Men Andy! På den! Bra Theo! Här har jag killar! Tack Daniel! Ta god mess! Hordi färdigen, kom Hordi! Med brett! Härligt jobbat Lukas! Ni har den! Oj, bra Krigar! Snabbare spel! Du har den! Det är bra! Akta rygg! Härligt! Bra spelare!
Håll den! Oj, sju! Det är din Lennart! Bra hörna! Härligt ÖIS! Första matchen 7 juli Dana Cup 2009. Kom igen. Titta upp ÖIS på era killar nu. Ringkanten. Vår spel bara. Look.